Välkommen till Spitze AB. Vi är ett svenskt företag som tillverkar förpackningsmaskiner. Våra huvudprodukter är kartongresare och kartongförslutare. Men vi bygger också många andra typer av förpackningsmaskiner. Typexempel på detta är pallastare och wraparound-maskiner. Våra maskiner är ofta en del av en komplett linje där vi även kan integrera externa maskiner såsom kontrollvåg, checkvåg, etikettering med mera. Våra tre ledord som också kännetecknar en Spitze-maskin är hygien, ergonomi, flexibilitet. Framför oss så ser vi en av våra vanligaste kartongresare. Och som ni ser så har vi valt att placera el och drift på maskinens topp. Detta för att skapa en ren och hygienisk golvyta. Den här designen passar framförallt livsmedels- och läkemedelsindustrin. Men självklart är det så att alla typer av industrier har nytta av att ha rent och fint omkring sig. Maskinerna är anpassade att hantera materialen kartong och wellpapp. Påfyllnaden sker i det ergonomiskt utformade planmagasinet. Ja, vårt tredje ledord är som sagt flexibilitet. Samtliga maskiner i vårt standardprogram är justerbara i längd, bredd och höjdled. Justeringen sker med hjälp av dessa justerrattar som vi ser framför oss här. Det innebär att ett formatbyte inte tar mer än 2-3 minuter. Men vi kan också erbjuda automatisk omställning med hjälp av ställmotorer. Låt oss gå vidare i vår uppbyggda mässlinje. På denna yta som vi ser framför oss här så sker automatisk fyllning med hjälp av en robot. I detta fallet har vi valt att samarbeta med en av våra många partners med bred kompetens inom detta område. Nu har vi kommit till slutet på vår förpackningslinje och där ser vi vår nyutvecklade kartongförslutare uppbyggd i ren Spitze-design naturligtvis. Nämnas bör att alla våra maskiner byggs i smörjfritt och rostfritt utförande.